Hejsan! Idag tänkte jag försöka mig på utmaningen för februari månad i gruppen Mission Inspiration som ni kan hitta på Facebook. Jag kan sätta en länk under videon till den gruppen. Man får utmaningar varje månad om att skapa en sida efter vissa steg. Och det nya är att stegen får man själv välja vilken ordning man gör dem. Det kan också vara en utmaning. Och sen får man lite inspirationsord som denna gången var feather, fjädrar. Så jag har plockat fram en dice från Kaisercraft med tillhörande stämplar. Tänkte det kan ju bli fjädrar. Och sen har jag faktiskt en liten sån här form till lera. Så jag har tre små fjädrar. Om jag vill använda dem. Sen skulle man dodla med vita och svarta pennor. Så då har jag plockat fram några stycken. Lite washi tape som jag aldrig använder. Utom när det kommer på utmaningar. Och jag har inga andra än i brunt och så här. Men det här var i alla fall grått. För grått var en av färgerna. Det var grått. Lime. Jag tror det kommer jag så nära lime jag kan komma. Och så var det turkos. Så de här färgpaletten tänkte jag använda. Och sen skulle man inte ha pensel till sina färger utan ett kort. Så då har jag en sån här gammal patientbricka. Så skulle man skrapa på något steg och sen ska man använda kanten på något steg så här. Och sen var det här med tidningspapper, men jag ersätter det med bokpapper. Jag har inte speciellt några tidningar. Jag kunde ta en netto, men det tänkte jag inte på. Och sen hittar jag här fjäder. Så det skulle ju faktiskt kunna vara synligt. Eller nästan synligt när jag är klar med min sida. Jag tänkte inte ta någon gesso. I alla fall inte det här första steget. Eftersom jag ska täcka min mesta del av min sida med det och papper, så kan jag använda collage lim till dig. Så får vi se hur det går. Då börjar jag.
Thank you.